Här i Bollebygd utanför Göteborg sitter Finepart och utvecklar maskiner för mikrovattenskärning. Nu ska vi träffa deras vd, Christian Öimertz. Vi har utvecklat ett nytt verktyg som ger tillverkande företag möjligheter att öka sin konkurrenskraft. Med vår teknik kan man bredda sina marknader och ta sig an nya utmaningar inom tillverkning av produkter med högre komplexitet och svårighetsgrad. Och därigenom skapas nya affärsmöjligheter. Christian, kan inte du berätta lite kort om vattenbearbetning? Vad är egentligen fördelarna om man jämför med till exempel fräsning? Ja, vattenbearbetning det är ju en metod där man använder en vattenstråle som genereras med 4 till 6 000 bars tryck. Det här tillsätter vi slipmedel till och med hjälp av den här strålen så får man en partikelerosion. Fördelen med partikelerosionen är att den anpassar sig till alla material och det blir ingen värme som bildas. Och det gör att vi kan bearbeta material som är kombinationer där det är svårt att hitta ett verktyg som klarar av alla kombinationer av de här egenskaperna som materialet har. Och att vi kan också bearbeta en mängd material som man kanske inte kan göra med konventionella processer som trådgnistning till exempel. Vilka tillämpningsområden har mikrovattenskärning idag som vanlig bearbetning inte klarar av? Det som är gemensamt för alla våra tillämpningsområden det är att det är applikationer där man vill ha vattenskärningens fördelar men där vi gör det här med hög precision i mikroskala. En bra exempel det är en dansk kund som tillverkar exklusiva glasögon. De här är gjorda i ett blandat material med kolfiber med titaningjutningar. Det som har varit fördelen när vi kör dem i vår maskin är att vi får mindre kassationer. Vi har minskat bearbetningstiden till 1/6 och vi klarar av att köra dem till så bra finish att det behövs inte någon efterbearbetning. Andra applikationer finns inom medicinteknik till exempel där man har minnesmetaller. De här har en egenskap att de kommer ihåg vilken form de har utifrån en viss värmebehandling och då blir de också väldigt känsliga för värme. I och med att vi skär kallt så är vi en av få metoder som klarar av att bearbeta de här materialen. Samma gäller för många aerospace-material med avancerade legeringar. De är också mycket känsliga för att inte upphetas och omvandlas i egenskaperna. Så att där passar vår teknik bra. Hur långt kan den här miniatyriseringen gå i det här området? Vad är det som sätter begränsningarna egentligen? Ja, idag så har vi ju skärstrålar som går ner till 0,2 mm. De kan man arbeta på samma sätt som med traditionell vattenskärningsteknik. Vår specialitet är att vi har fått det att fungera på ett stabilt sätt. Vi har ett prototypsystem som går ner till 500 millimeter i diameter på strålen. Det som blir utmaningarna när man kommer ner i de dimensionerna är att till exempel så börjar slipmedelskornen som vi tillsätter och beter sig på ett annat sätt. Vi kommer ner i så små storlekar så att atomkrafterna börjar verka mellan kornen och de går inte att mata på lika lätt sätt som en vanlig vattenskärning. Andra utmaningar finns i att vi behöver bygga väldigt små delar som tål de höga trycken vi jobbar med på 4 till 6 000 bars tryck. Och det är också stort slitage på de här delarna så att vi jobbar med komponenter i diamant och de är väldigt små eller svåra att tillverka i små dimensioner. Och egentligen så rent fysikaliskt så har vi inte en nedre gräns utan den ligger mest på de tillverkningstekniker som finns för de här delarna vi behöver ta fram. Vad skulle du säga att era konkurrensfördelar är mot de andra aktörerna på marknaden? Ja, vi har ju funnits med sedan den här tekniken lanserades på marknaden så att vi har ett försprång i kunskap och erfarenhet om tekniken. Vi är också nytänkare på området så att vi försöker att bibehålla det här försprånget genom att hela tiden hitta nya applikationer och nya sätt att förbättra både process och vår maskin och hur man arbetar med den. Maskinen i sig är uppbyggd på ett helt annat sätt än andra vattenskärningsmaskiner. Den är uppbyggd som en verktygsmaskin med vattenstrålen som verktyg, vilket innebär att vi har en hög stabilitet och vi kan hantera detaljer som är mycket små eller även stora tunga detaljer i den här maskinen och skära dem med hög precision. Maskinen positionerar på tusendelar i noggrannhet. Och det här är någonting vi inte ser hos våra konkurrenter. Hur skyddar ni egentligen er teknik mot konkurrenterna? Är till exempel tekniken och processerna patenterade? Ja, den teknik vi har idag den är inte patenterbar för den är för lik den traditionella vattenskärningsprocessen.
Det som är unikt för oss där, det är att vi har en förståelse och kunskap om hur vi får den här processen till att fungera stabilt, och där har vi ett försprång för våra konkurrenter. Vi försöker också ligga före när det gäller att hitta innovativa lösningar för att göra den lättare att använda. Däremot så har vi en kommande generation skärsystem som vi tänker lansera, och där har vi en gedigen patentportfolio på alla ingående delar i det systemet. Hur genererar ni era intäkter? Vad är det för något som ni säljer? Vi genererar våra intäkter i form av maskinförsäljningar. Men varje maskinförsäljning ger också en intäkt över tid i form av en eftermarknadsförsäljning. Varje maskin behöver service, support, reservdelar, förbrukningsmaterial. Så över tid kommer eftermarknadsförsäljningen generera en stadig intäkt när kundstocken växer. Man brukar säga att för ett moget bolag så står eftermarknadsförsäljningen för upp till 30% av försäljningen. Vilka kunder riktar ni in er mot med de här maskinerna? Vi riktar främst in oss mot lite större bolag som har en konstruktionsavdelning eller konstruktörer eller personer som är ansvariga för företagets utveckling av företagets produktionsprocesser. Den typen av bolag har lite lättare att ta till sig vår teknik. De mindre bolagens intresse och acceptans kommer när de ser att de stora bolagen använder vår teknik. Men det finns också mindre företag, pionjärföretag som har högt teknikintresse och entreprenörsanda som vill vara tidigt ute och har tagit till sig vår teknik. Mikrovattenskärning kan ju användas inom många olika branscher, men vi ser att den gör stor nytta inom just medicinteknik och flyg- och rymdindustri där de har många nya material som är lite svåra att bearbeta med hög precision som mikrovattenskärning är väldigt väl lämpad till. Hur stor uppskattar ni att den här marknaden är? Hur många maskiner är det rimligt att ni ska sälja? Mikrovattenskärningen är fortfarande i sin linda, men den har en god potential till stora tillväxtmöjligheter. Den är både ett komplement och en ersättning till trådgnistning och mikrolaserskärning. De andra teknikerna är ju inte så flexibla som vår teknik är. De sätter begränsningar i vilka material man kan bearbeta eller tjocklekar. Så mikrovattenskärning kan du ju använda till alla typer av material, även de som inte är elektriskt ledande. Det gör att vi har en flexiblare teknik, men den är marknadsmedveten är inte så hög än. Och i takt med att marknadsmedvetandet ökar så kommer också marknaden att växa. Så år 2020 så uppskattar man att marknaden för mikrovattenskärning kommer att vara cirka 1 miljard kronor. Och våra målsättning är att ta 30% av den marknaden. Hur ser en försäljningsstrategi ut? Säljer ni det här själva eller går ni vid distributörer? Hur ser det ut? Vi säljer själva på den nordiska marknaden, men på övriga marknader så säljer vi via en distributör eller liknande. Det är viktigt att vi har en lokal servicepartner på varje marknad för att kunden ska känna sig trygg med att han kan få snabb support lokalt. Så vi lägger stor vikt vid varje ny marknad vi går in på att vi bygger upp ett nätverk med duktiga servicepartners. Det är vi på Finepart som står för kunskapen och erfarenheten, men den får vi förmedla till våra servicepartners eftersom de är närmast kunden. Christian, hur många aktier äger du själv i Finepart? Jag äger 13% av företaget idag. Vad gjorde du innan du blev vd här? Innan jag startade företaget så arbetade jag som forskare på Chalmers och arbetade där med att utveckla vattenskärningsteknik. Jag jobbade mycket med industriapplikationer med de större företagen i regionen och över hela Sverige. Och arbetade också internationellt och har skaffat mig ett bra nätverk med de som arbetar på utvecklingsavdelningar runt om i världen. Avslutningsvis då Christian, varför brinner du för just det här? Jag har alltid fascinerats av teknik. Bara tanken på att man kan komprimera vatten och flytta med sig den energin och släppa lös den och den klarar av att bearbeta stål. Det är ganska häftigt tycker jag. Sen att få chansen att utveckla en idé tillsammans med duktiga medarbetare och ta fram ett helhetskoncept som man tar till marknad och ser vad kunderna kan använda den till och tillsammans med dem utveckla nya idéer och marknader. Det är en fascinerande resa så att det är roligt att jobba med det här.